Och ett annat lag som hoppas på en skräll, det är Vänersborg som också finns med i den här lottningen. Nu har vi med oss tränaren Henrik Fridolfsson som sitter och är lite nervös, eller? Nej, det är jag väl inte. Det kan bara bli bra. Du, vad säger du om ert cupäventyr hittills? Jo, det har väl sett bra ut hittills och jag hoppas på att det kan se lika bra ut i februari också. Vad hoppas man på något speciellt lag? Vill man ha så enkelt motstånd som möjligt för att ta sig långt eller vill man ha så häftigt publikmotstånd som möjligt så man kan dra in lite stålar på hemmaplan om ett annat och få ett intresse? Nej, vi vill nog ha så tufft som möjligt. Det är bara bra för oss. Så det är ju mycket fans kring IFK Göteborg så det är klart att det hade dragit en hel del publik och varit ett bra motstånd också om man tittar ur bara som tränare. Att det kan vara en bra fight att få för oss. Henke, jag har alltid varit lite kaxig. Vi känner varandra lite från Uddevalla som vi båda är från. Jag har haft hans pappa som tränare bland annat. Ser man, det kan gå bra med andra ord. Och ni slog ut J Södra här i förra omgången. En riktig skräll får man ju säga. Vad låg bakom den skrällen? Ja, nu kan inte jag svara för den matchen i och med att jag inte var tränare under den sessionen då, utan jag är ju nytillsatt då. Men de rapporterna jag fått från den matchen så var det väl en match som de tog sig an och alla följde matchplanen enligt punkt och pricka och då har man chans i fotboll. Spännande, det blir roligt. Du får följa den här lottningen nu. Så kanske vi görs lite senare helt enkelt, se hur det går för Vänersborg. Tack så mycket Henrik. Tack så mycket. Och nu så börjar det dra ihop sig för alla er där hemma sitter och väntar. Men ska de inte börja med den här lottningen någon gång nu? Jo, men då skickar vi in lottningsmästaren Gerhard Sager som är ordförande i tävlingskommittén i Svenska fotbollsförbundet. Är du taggad inför detta? Jag är alltid taggad inför lottningarna, ja. Det gillar vi. Och du har med dig ett gäng bollar också. Hur kommer det här gå till nu? De blåa bollarna representerar de 8 superettaklubbarna som är kvar i Svenska cupen. Och de ska vi lägga in nu på tredje plats i respektive grupp. Sedan ska vi lägga in de gula bollarna som är lagen från division 1 och neråt. Som vi kallar för distriktslag eller SDF-lag. De lägger vi in på fjärde plats i grupperna. Inga konstigheter låter det som. Inte alls. Då ska vi helt enkelt dra igång där då så börjar vi då med de blåa bollarna och starta den här lottningen. Det är alltid lite härligt när det är mycket bollar, härligt, bollar mycket i studion härligt. Och det snurras och det är... Örgryte. Örgryte går in tillsammans med Norrköping och Halmstad. Bra grupp där. Mycket bra grupp där. Grupp 2. Vänersborg. Här kom Henke Fridolfssons lag. Jajamän, tillsammans med Norrköping, Halmstad och Örgryte. Inte jättelångt att åka för dem där, va? Nej. Det var ju sig 2 ja. Hemmamatcher. Bred med geografi nu undrar mig. Med mig här. Mycket bra. Nu ska vi ta och snacka lite med Henrik Fridolfsson igen som vi pratade med innan lottningen. Nu har du suttit och följt dramat här och vad är din reaktion? Nej, det är en häftig grupp. Alla 3 lagen som vi får möta är rätt så skarpa och vassa. Så vi kommer få fullt upp. Men samtidigt så kommer det vara bra matcher för oss vad det gäller publik. Alla de 3 lagen drar rätt så mycket publik. Så det är win-win. Det var en jättebra grupp för vår sida att få. Du, Vänersborg, eller Norrköping här var ju Champions League-kval tidigare under säsongen. Nu ska jag möta Vänersborg här. Vad talar för att ni kan skrälla? Ja, nej, men fotboll är väldigt komplext och det är väldigt svårt att göra mål framför allt. Och kan man då bara sätta ett bra försvarsspel och sen med lite flyt så det är klart att då kan det gå vägen. Henke, var inte du i Norrköping som yngre? Jo, stämmer. Som 16-åring. Ja. Extra speciellt möte för dig då, eller? Nej, inte på det sättet. Jag är klart att jag har bra känslor för den klubben. Så det ska bli jättekul att få ta sig an Norrköping. Men du Henrik, vad betyder det att få nu 2 allsvenska klubbar i det här svenska gruppspelet för Vänersborg som klubb? Nej, men det här är det största de har varit med om hittills. Så det är klart att det här är jättestort. Och
Det är ju sin tur ringa på vattnet i allt vad det gäller ekonomi till ungdomsspelare, till publicitet och så vidare. Det här är jättestort. Då är siktet inställt på kvartsfinal då? Jajamän, det går vi för. Det är inget snack om det. Det är klart att vi ska försöka ta oss först och främst till kvartsfinal. Mycket bra, då säger vi lycka till med det och stort tack för att du var med här och får kriga på hårt här på försäsongen så att ni kommer laddade till kuppen. Jajamän, tack så mycket. Henrik Filosson tränar i Vänersborg. Ja, det vore väl kul med en liten skräll där kanske. Verkligen, men samtidigt som vi stod och pratade med Henrik här så säger jag, förbundskapten Jan Andersson har ju faktiskt varit i Norrköping, Halmstad och Örgryte, tre av de fyra lagen i gruppen. Och kanske vi ska pressa honom på vad hans sympatier ligger i det gruppspelet helt enkelt. Du, annat här då, inför att se det som helhet det här kuppspelet, vad är dina förväntningar vad gäller favorit? Min favorit är ju alltid enkelt att ta ut så här långt innan, men jag tror faktiskt att om jag ska gissa på en vinnare så håller jag Häcken som favorit och jag tror att de har chans att ut och försvara guldet man tog här. Man visade redan i år att man kan slå alla lag i Allsvenskan. Hade tyvärr för deras skull då för många dippar, lite för ojämna, vilket berodde på brist på kontinuitet och man hade knappt kunde spela med samma elva i flera matcher för att man åkte på skador i viktiga spelare som Paulinho och Jeremejeff. Man sålde Samuel Gustafsson. Innan man gjorde det så var man väldigt bra på våren. Och de har fått Mikael Stare som jag tror kan vara en krydda för dem och som kan vara den sista pusselbiten kanske för att gå bättre i Allsvenskan också. Så jag tror att Häcken kan gå väldigt bra i cupen.